Tschüss. Några hoodies. Vilka färger har du på de hoodiesna? Jag tror inte hon har några svarta. Jag tror inte de har vita heller. Du har en vit blommig. Det går bra. Så har du rosa, du har den här fluffiga lila. Vem är det? Den här? Ja, gör du. Så går det med detta. Två till hoodies. Okej. Finns den här fluffiga? Finns den här som är lite stickad? Finns en rosa med dragkedja här kanske? Nej, det är inte dragkedja, men rosa. Då har jag även då har du en, två, tre, fyra. Nej, varför är jag så? Okej. Vill du ha en med dragkina på där? Som de gjorde med en med dragkina. Här är byxorna, kolla på. Vis på sig. Då har du den här. Kanske lite mer sportig. Ja. Du tar med alla dina på så ut. Typ, utan en. Han kanske har något tröja också. Hur får jag äta? Nej, fan. Ska packa ner dem. Skriva här fem stycken. Okej. Okay. Jag vill pela mamma också. Jag visar upp dem i kamerorna innan jag ringer. Fem stycken hoodies med dig. Har du mer? Ser du? Hur många barn har du? Hur många har du? Du har en del. Du behöver i alla fall en varje dag. Två varje dag. Två varje dag. Du har inga kvar. En. Fast det här är ingen klänning, det kan inte vara. Då blir vi visar väldigt mycket. Vi ser en liten. Här.
vill jag med? Hur många klänningar vill du ha? Jag har en med 6 klänningar. Jag packar med typ alla klänningar du har. 3. Fakta. Här har du en vit. En blommig. Här har du en vit och blommig klänning. En vit till blommig klänning. Badkläder kanske? 3 badkläder. Är det några som du vill tänka på att du vill matcha? Så ska man matcha ihop med. Eller vill du ha dem som matchar ihop? Vill du ha en badrock, en faktisk badrock också? Ja, en badrock, 2 bikinis. Vill du ha någon annan badrock? Nej, då får du inte ihop det. Det är långt annorlunda. Här, 3 stycken badkläder.
Jag hör mig. Är du färdig med allt liksom? Jag har ett par byxor, ett par hår, en kvart, två, linnen. Vad vill du ha? Mm. Långbyxor eller kvartbyxor? Två. Du har den här. Du har ett par svarta, ett par blå, ett par matrörs. Mm. Båda de på. Vi ser ifall de har något att matcha. Inte där. Vi kanske får ta med en mindre som matchar. Svart matchar den där. Vi ser att inte har lite matcha. Nej. Nej. Mm. Vill du ha någon vitt inne eller något för dem som inte har hängt det? För att prickigt. Nu är det t-shirt här. Är det typ? Ja. Två t-shirt här. Två par långbyxor, tre par långbyxor. Hårt, vill du ha fler hårt? Nej! Ja, fem tjocka. Nej, fem. Fem hårt. Mm. Då har du rosa blommiga, nej, ja, rosa blommiga och svarta blommiga. Här är långbyxorna. Långbyxor. Svarta vanliga. Minstår som är det. Blå. Jag har inte många svarta blommiga. Tre par byxor har du nu. Vill du? Eller du har två, tre par långbyxor och ett par till kvarts. Extra byxor. Vita och blommiga. Om du använder kläder för hela dagen så är det nu. Då är det igen mot skåpen. Sex par byxor. Sju par linnen. Vad är planen här? Det känns som du bara säger från en nummer. Vill du ha med den här? Jag vill inte, jag vill bara. Jag tror man har en kylbar. Är det en lilla? Nej,
fiskarna. Ska jag ta en stoppa i toppen?
ögon. Okay.
till dig. Finns den här fuffan? Finns en pärla som är lite stickad. Finns en rosa med brorsan. Nej, det är inte brorsan, det är rosa. Då har vi en 2-3-4. Ja. Vill du ha en med brorsan på då? Jag visar upp min kamera innan jag vill ha. Men lite
Vill du ha en badbruk, en faktisk badbruk? Thank you.
Och blommiga. Som du bara säger från en nummer. Vill du ha med den här? Jag vet inte, jag får bara fast jag har. Jag får vara maten i kylen.
Illa. Vi kanske att mamma får gå igenom. Jag slutar filma.